Så här är det. På våra demonstrationer finns det en regel. En regel. Vi uttrycker oss inte rasistiskt. Så är det. Om vi har någon som gör det sättet, kan den personen ta sig till det fram och gå här. Så är det. För det är exakt vad de vill se av oss. Ska vi vara så dåliga som de vill se av oss? Så de kan stå där och säga palestinierna, det är ett gäng rasister, det är vad de är. Det är inte vad vi är. Det är de som är rasister. Lyssna upp. Ser ni vad vi har där? Mördarnas ambassad. Margot Wallström, henne känner ni till, eller hur? I varenda tidning har sionisterna hängt ut henne, kallat henne saker, fått henne att se dålig ut, för att hon tog strid för våra folk. Och var är vi då? Länge leve Margot Wallström! Länge leve Margot Wallström! Länge leve Margot Wallström! För vi måste visa att de som tar strid för oss, de håller vi i ryggen. Och kurderna är med oss. Och Gud är med oss. Låt hela Stockholm höra oss. Låt varenda sionist i Stockholm höra oss. Krossa sionismen! Krossa sionismen! Al-Qas, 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 Al-Qas,
شهداء في زلالية. Lyssna innan vi ska hålla det första talet. Hallå! Hallå! Jag vill se allas händer upp i luften. Allas händer upp i luften. Så här är det. Om man är här för att förstöra för att vi ska få, då kan man gå hem nu. Fokusera framåt. Skjut till dem som bråkar. Skjut till dem som bråkar. Ge inte dem att göra. Länge leve Palestina. Länge leve Palestina. Yeah!